får vi föreställa fru Plotter. Fru Plotter ska just till att baka. Bakpulver, vetemjöl och 2 hektar russin. Jaha, tack fru Plotter. Var det bra så? Jag tror inte det. Det var det nog inte. Låt mig tänka nu. Jo, förresten. En tub majonnäs också. Minsta sorten. Man får ju tänka på vad man ger ut, herr Svensson. Nej, förresten, jag gör nog majonnäsen själv, herr Svensson. Jaha, fru Plotter. Det var tydligen slut på sockret också den här gången. Men det finns ju i affären förstås. Kanske det är bäst att ta med kassen. Man kan ju komma på något mer medan man ändå är där. Låt oss nu bekanta oss med fru Planer. Varje måndag ägnar hon en halvtimme åt att spicera upp veckans matsedel. Och så noterar hon på ett sånt här praktiskt inköpsblock vad som behöver skaffas hem. Redan under föregående vecka har hon efterhand strukit under sånt som det börjar bli knappt om. Nu gör hon för säkerhets skull en skafferiinventering innan hon går till butiken. Vetemjölet är nästan slut. Hon noterar 5 kilo vetemjöl. Bruna bönorna är på upphällningen och noterar 2 kilo. Ni förstår, fru Planer gör storinköp en gång i veckan av sådana varor som står sig, och hon gör det i början av veckan och undviker rusningstid. När fru Planer handlar går det undan. Expediten får helt enkelt hennes inköpslista, och efter den kan han snabbt plocka fram varorna. I övrigt går fru Planer faktiskt inte ut och handlar mat mer än en eller ett par gånger i veckan. Nämligen för att köpa fisk, kött och grönsaker. Fru Planer hör nämligen till dem som sparar in de där 10 arbetsdagarna per år genom att handla förståndigt. Och hon spar pengar på det också. För en stor förpackning kostar oftast mindre än motsvarande kvantitet i små poster. Ja, fru Plotter skulle verkligen tjäna på att bli en fru Planer. Och hon kan ju bli det. Om hon bara tänker först och handlar sedan.